Blåser man i basun i en stad utan att folket blir förskräckt? Skulle vilja riva sönder mina kläder som man gjorde av sorg över läget i landet. Händer det en olycka i en stad utan att Herren har vållat den? För Herren Gud gör ingenting utan att uppenbara sin hemlighet för sina tjänare profeterna. Sverige, Sverige, idag måste du lyssna till min röst. När lejonet ryter, vem skulle då inte bli rädd? När Herren Gud talar, vem skulle då inte profetera? Men hallå! Gud har ändrat på nationer överallt över världen. När Guds folk har börjat be, varför ska det vara omöjligt här? Det är för att vi är förlata och vi tror att vi klarar oss ändå. Välkommen till Nordens kallelsestund, Nordisk bönekonferens i Solnahallen 13-15 mars 2020.